Hejsan, jag tänkte visa dig ett redskap som jag gärna använder mig av för att göra häpnadsväckande intressanta inlägg på Instagram och Facebook. Det heter Ripple. Så här finner du ripple.com. Du loggar in och sen kan du faktiskt med hjälp av bara några få klick lägga upp fantastiska trevliga hälsningar, till exempel god jul och gott nytt år med bilder som du har tagit själv eller bilder som du lånar från Shutterstock helt gratis. Du kan lägga på olika typer av typsnitt, olika typer av bakgrundsfärg, naturligtvis din egen logo som jag i det här fallet längst ned i det högra hörnet och musik om du så vill. Och så klickar jag på Next. Jag laddar upp. Och systemet lägger det vidare per automatik i de system som jag har förvalt, så som i det här fallet Instagram och Facebook. Och jag kan välja vilken tid det ska skickas och sen bara klicka iväg det. Fantastiskt!